du filmas. Du är på hans stream. Ja, jag filmar varje lektion, varje matsal. Jag filmar allting på min kanal, Young Shark Evo. Ungefär 60 livestreams där. Jag ska äta mitt riskorn. Ditt riskorn. Ditt riskorn. Vänta, Emilio, det här är lite epic. Han ska äta sitt riskorn. Det där är ju deprimerande på riktigt. Det är jätte... Fan vad du är tjock nu. Ja, det är jättetjock. Vet du hur mycket fett det är i ljus, eller? Check. Emilio, vill du gå? Det är 7000 pannor. Du har 7 kilo på dig. Bara på att käka ett riskorn. Vänta. Vänta, Wilhelm, har du sett den där du länkade? Du får kompen. Jag vet inte, var det den du länkade? De slumpade bollarna. Ja. Va? Är du redigerad? Kolla, min mobil är större. Ska jag visa den då? Men sen var ju visst äcklig, alltså det var inte jätte... Alltså det var inte äcklig, den var ju skitrolig. Alltså det finns ju... Köpte du... Det finns ju jättemånga mer äckliga, men det var ju fortfarande inte nice. Det här är min mukbang för att vara tjock. Mm. Vad fan är den då? Här! Det var inte nice. Emilio, titta bara här. Visa för streamen i typ 2 sekunder. Visa, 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 visa! Nej, visa inte. Jo, visa, visa, visa. Jag vill att du visar. Visa lite. Du kommer bli borttagen. Nej, men gör det. Hon sitter på riktigt naken och bara slager på bollen. Det är ju äckligt vis. Det är ju inte nice. Det är jättenice. Det är kul att kolla på det ljudet vi gör. Ljudet blir jätteroligt. Alltså, har du med dig i 2D-sen? Wilhelm, har du med dig 2D-sen? Ja. Det är ljudet som är roligt, det är inte videon som är rolig. Ja, men jag tror båda lever. Om inte 3D så har du också satt på. Ja, för du såg att jag satt på och stänger av den. Den sätts på ibland automatiskt. Ja. Men... ska vi byta klass då? Grabbar, vi ska byta klass nu. Flytta inte in mig i den här klassen. Jag vet att skolan inte är menat att vara kul. Fast jag vill ändå ha mina vänner i min klass. Mina pojkvänner. Är du homo? Ja, nu är jag homo. Jag kan vara homo för att inte byta klass, helt ärligt. Var du det? Nej, jag är homo. Du ska inte säga det från stream. Ja, förlåt. Monday, Tuesday, Wednesday. Vill du höra mitt beat? Vad är det? Jag skulle lära mig beatet. Det här är aldrig... Du har inte hört det? Ja, du tog mycket. När du sitter utanför min dörr. Det finns en låt som går så, va? Sitter utanför min... Ja, det är omgående mina. Nej, det är såhär Veronica Maggio. Nej, men har inte honom. Nej, jag är ju för fan stopp. Kolla. Sitter jag honom med dörren och jag. Jag ska fortsätta. Ja, nice. Kort jävel är du. Ja, men den här... Men Veronica Maggio, jag har typ alla hennes låtar. Min lilla syster lyssnar på henne hela tiden. Ja, men hon är decent. Han var inte decent. Jo. Ups. Here's the full waveform for Strawberry Fields Forever. You can see a real... Fast den biten var inte ens med i thumbnailen. Så det här, de var med i videon. Jag visste inte det, okej? And then it suddenly starts coming back. George Martin, the Beatles producer, wasn't crazy about the percussion towards the end of the song, and so he faded the song out. But then he hears all the great music that happens after the fade out that the Beatles continue to play, and he hated to waste that. So he faded back in. Vadå bra? Det här är inte bra. Jo, slutet av Strawberry Fields Forever. Du hörde Magic Room Street Party. Hörde du slutet? Då är det såhär fadear ut och sen fadear tillbaka. Ja, men det är ju typ det jag säger. So we know from the Fletcher Munson curves that our ears don't perceive frequencies of sound equally when played at the same volume. Igår så att när jag åt middag med min lilla lund så satt jag såhär bam, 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 bam. Min mormor vet det. Oh my god, det är den låten. Jag hatar det. Och sen slog den. You're hearing approximately equal levels. Alla mormor och bormor vet alla bitar så där. As soon as you turn the level down, it becomes really hard to hear the high highs and the low lows. But you can hear the mid-range very well. If you lowered everything equally, fine, the singer would just be hanging out there all by himself. Alltså, vet du hur mycket jag hatar dig?
Ja, jag är också bra. You can hear that on Princess Sloba, which Susan worked on. Ska du vara med på min lektion? Jag ser inte här. Kan du hurra? Ja. Ja, men vad är det med grejen att göra? Ja, hon vill ha. Men jag har sålde så här. Om det handlar om att vara med dig, vill vi inte vara med dig. Kommer du gå på play? Ja. But there's something more to the fade out than being another fashionable trend in music. What? Psychologists studied how different types of song endings affected our experiences with them. De har inte spelat bra låtar. Vilka? Det är researchers. Nej. De bara så efterblivna låtar. Ja, men det är de som är bra. Ja. Mm. Ja, det var det min pappa sa. Han bara, det kanske inte är så dåligt att ha droppat. Vi kanske borde testa. Vi bara, ja, det är inte bra. If a song had a hard ending, participants on average stopped tapping on to me. 1.4 seconds before the end of the song. If it had a fade out, they stopped tapping along to the beat 1.4 seconds after the song ended. In a sense, that song was living beyond the physical self. Nej, inte. That might help explain why the Beatles' 7-minute Hey Jude has a fade out that's about as long as their entire early singles. Hey Jude was released after the Beatles stopped touring. They didn't need to perform it live. Well, until they did this one TV performance. It's my pleasure to introduce now in their first live appearance for goodness knows how long in front of an audience. It took at least 12 takes, a lot of editing, and a visual fade to black to recreate the same epic fade out of the recorded version. Du vet det där som är klart. Eller ännu det där. Jag vet inte vad det är. Det är det. Yes, nej, det blir det. Alltså, inte topp 10, men den är väl känd. Alltså, de har ju haft otroligt många. Och så mycket låtar. Ja, de har jättemycket låtar. De har ju typ 70 album. Hej, Jude! Nej, men de gjorde typ 15 album i 7 år. Det är ganska coolt. Det är coolt hur mycket de gjorde i så kort tid. There are plenty of songs over the last few years that would have been better served with the fade out. Like Gautier's Somebody That I Used to Know. Den här låten hade varit bättre med fade out. It just suddenly hits and they threw a tom. Var det kul? Nej, det har verkligen inte kul. Det sounds so fucking awesome. Bruno Mars's 24K Magic and That's What I Like have abrupt endings too. When they sound like they could fade out. Det är inte Bruno han kommer från Mars. Pick any number of songs these days and those men det var ju han vi kollade på filmen. Want to know what work sounds like? Ja, engelska, vi kollade på filmen. It's terrible. Number one player in the fade out. Is important and often necessary. It's a tool in a record producer's arsenal that makes us tap our feet along even after our ears perceive the very last notes. And I hope, just like the ending of Strawberry Fields Forever, it comes back. Blä, jag visste inte att det var så äckligt och ångrar att jag tittar på den här videon. Blä. Ja, oh, jävla äckelmän. Äckelmän, vad är CAP? Hur blir det? Fan. Why we really, really, really like it? I think we really like it a little bit, honestly. Sounds like why we really like report news. Nej, why we like repetition. And the Lego. Ja. Det är världen kändes video. Den där är ju den mest viewed videon i hela YouTube. Kan du söka på YouTube Rewind? Jag vill kolla på den här. Det kommer en ny snart. Kommer den för Copystrike? Ja, jo, det kommer den för. Jag tittar på hälften. Jag tittar på hälften. Fierce, fabulous and empowering art. Yeah! Kommer förklara skämtet. I 4:11 i videon YouTube Rewind så kommer en män som är dressade som kvinnor. Det var det jag svarade på. Jo, en gång till. En gång till. Okej.
Nej, jag kommer inte göra det. Det är skitont. Du får göra det. Okej. Jag kommer inte göra det där igen. Vet du hur ont det gör? Jag har en luva och det är skitont. Okej, aj, aj. Om jag var typ tjock eller vad var Elia då? Det är ju svin. Jag vill ha en skalle. Ja, det är fan skit. Fuck. Nej. Får jag också gå ut, Elias? Nej, tyvärr inte. Nej, tyvärr inte. Tack. Jag ska dunka den. Jag tror du kastar glaset. Jag fångar. Kom igen nu och plötsligt. Nej, kör. Det där kommer inte gå sönder, det är ganska bra tror jag. Eller kommer gå sönder, men alltså. Filma inte. Ta tillbaka ditt glas. Ja, jag gör det. What? Du trappade glaset! Walla! Vad fan vill du då? Pumlar jävel. Förlåt. Sepe hora, äcklig. Äckelhora. Ja, äckelhora. Fitta. Kärringfitta. Idiot jävel. Missa. Fuck. Kärringhora, fitta jävel. Sepe hora. Fan, jag missa! Det var ju kul när han hade min direkt. Fan i helvete, jag kan inte skriva! Vad fan var det där då? Such a mean old man! Ingen vill ta sönder det, Wilhelm. It's a glassy bass chest. Vi går till repan, det är nice. Ja, det gör vi, fan alltså. Jag har en fråga, kan du stänga streamen? Okej. Okej, nice. En riktig grej? Ja. Nej, du får bara viska det, okej? Stoppa din kuk. Nej, stoppa din kukan. Och man trycker du bara på det. Och så blir det såhär att man ska byta. Kom ut och stoppa. Och då får du såhär sperm in det här äggen, you know. And then when you get in din äggen out. You fucking wait 9 months and then you have a fucking kid. If it's not a guy you will have to kill it. If it's not a guy you will have to kill it. Nej, is it a boy or an abortion? Yes. Such a mean old man. Det är diktigt. Vänta, är det en pojke eller något? Fast vänta, vill man att det ska vara en pojke? För när det är fri, då kan man ju knulla och knulla. Man kan knulla sin egen dotter då. Ja, det kan man liksom. Det är sån en diggej, diggej. Varför ligger du där? Det ligger på riktigt era ding. Jag ska knyta mina skor, jag ska inte ta mig. Nej, bra. Fuck Sigur. Rätt. Eller ska jag bara... Soggy asshole. I'm the one, yeah. I'm the one. Einar number one. Det är man är min dröm. Idioter. Fan, helvete. Freddy, horungar, CP. Jävla äckert. Jaha, gå där då, Elias. Jaha, vänta, han vill titta på banan. När man vill vara med på banan. När man vill vara med barnen från Afrika. Ja, det var kul min vi gjorde där, Wilhelm. Ew, jag tänkte på dem. Ew, äcklat.
become above disgusting. We're not making more justice by donating more money. Money? Vad säger jag för det? Some of our dollars have gone to robbers. Anyway, because of the barbers. Fuck you, that's not cool. Fuck you, faggot. Du är en fucking faggot. Kommer du ihåg när vi gjorde Help the Kids, William? Var inte det kul? Var inte det kul? Nej, jo, det var roligt. Jag satt och kollade på Fast and Furious då. Ja, du tittade på typ alla filmer, va? Ja. Vi gör det i år igen. Och sen så gjorde du final. Ja, kommer det vara en grej i år igen? Ja, men det är ju det vi pratar om. Ja, därför ska vi. Jag vill inte. Ja, men vänta. Vi gör en till så här CP-låt och så vill inte vi kolla på alla Fast and Furious. Men jag vill inte kolla på Fast and Furious. Nej, jag vill kolla på. Nu ska jag kolla på Star Wars och på fabriken. Nej, då blir det lite som en reunion. Det är nice. Jag ska kolla på det 4 gånger i rad, samtidigt. Eller vänta. Jag har börjat titta på Star Wars. Jag tittade på episode 1 igår. Ja, jag har kollat på alla 3. Och jag måste titta på alla innan Rise of Skywalker kommer. Typ. Jag har kollat på alla 2 gånger innan. Och så går vi alla 4 på bio och tittar och ser den, okej? Ja, vi gör det samma dag den kommer ut. Ja. Du vet att jag åker till fucking Arabia. Nej, jag åker, vad fan åker jag? Arabia? Jag åker också till Afrika. Nej, jag ska åka till Kapverde. Nej, man vill ju för fan, det är ju galet kallt från ingenstans alltså. Jo, men det är därför vi ska åka bort, för vi hatar vintern. Det var inte ens kallt för typ 5 dagar sedan. Ja, men nu är det minuskallt. Jag vet, det är helt... Jag kommer inte ens få värme för jag bor i Skarpy. Fuck Skarpy! Ja. Och fuck Charlotte, äcklig hora. 22 mars 2020, fuck it. Jag satte på värmefläkten för mitt rum har fått något jävla arabiskt. Fuck Rikbrian. Fast det satt ändå typ 8 fischer, alltså okej. Okay. We get it. Oh. Men jag slog det bara. Ja, blev du pregnant? Jag slog väggen. Det var skitkul. Jag kanske sa det till dig den dagen då du kom jättesent. Ja, han har säkert kollat på fredag. Nej, han har inte kollat på fredag. Jag la upp det en skitsent. Jag la upp det typ 2 dagar efter vi filmade. Men i alla fall. Han slog handen skithårt mot den där ståldörren som kommer in mot femman. Och sen så bara. Ett tag efter så hade han fortfarande ont. Och bara. Åh. Oh. Jag tror jag blev pregnant. Jag sa det. Ja. Jävla CP-skål. Det var riktigt kul. Pregnant. Nej, du sa pregnant. Pregnant. Du sa pregnant. Pregnant. Such a mean old man. Men jag vill inte ha det här i bakgrunden. Det är lite äckligt fan. Sluta med det, Wilhelm. Alltså legit. Legit. Det är alltså inte okej, okej? Det var ju roligt, det var ju fan. Det var funny moment, men det var också inte okej. Det var det visst. Säg att du vet, det är det inte. Jag har också blivit för mig. Ni är lite för tryhard atheist. Ja! Ja, ni är båda, så här, varje gång ni ser så här, någon med något fel så bara, ew, äckligt, shit! Äckligt, fan, äckligt. Jag och jag tycker att fel är det. Det är lite enklare du också. Förlåt. 10 spänn på den här. Okej. Okay. Det var inte bra alls, Wilhelm. Dåligt, men okej. Okay. Jag vill kolla på mycket anime. Känns det? Ja, men det känns något dåligt. 4 avsnitt av JoJo's Adventure igår. Jaha. Den här serien. Jaha. God, va? Ah, ja. Det är han såhär. Ah. Nej, sluta. Nej. Villen. Visst pregnant. Ja, lägg den där. Nej. Aj, är det som lack? Och då får jag migrän. Och då får jag migrän. Ja, då får jag migrän. Kattiboy. Ja, då får jag migrän. Förresten, ni vet att KSI vs. Logan... Du vet att KSI vs. Logan Paul bara finns på YouTube? Alltså jag trodde att man verkligen inte kunde se den. Jag sökte bara på YouTube typ 2 veckor efter. Och hade ju bara inte tryckt ner den. Man kan ju bara se den där. Hela fighten. Den livestreamades ju på YouTube också. Jaha, okej. Okay. Men jag såg den där och det var ju inte överlägset KSI. Det var ju helt ärligt typ jämt. Om jag hade varit domare hade jag typ inte vetat vem som hade vunnit. För de är typ exakt jag tycker att jag tycker att Logan Ganger. Fast han är hit. Så han borde ha vunnit. Okej, okay, alltså ni är på riktigt för. Ni kommer hamna i trubbel om någon vuxen märken. Ja, men ja, alltså vi jokar. Men vi jokar. Jag att ni driver, men tror du de kommer fatta dem? Typ genom mamma hittar den här. Ja, men vi jokar. Om min mamma kommer hitta den här, det kommer inte. Nej, ingen kommer hitta den här. Ingen hittar den. Din mamma vill inte att de inte har den här. Det är onödigt, men sen när jag får number one billboard ad, då kommer de att se. Vad är det? På svenska.
Sen när jag får number one Billboard album med She's Paste kommer de se dem. Kommer du få number? Ja, det kommer jag. 100%. Ja. Vad är det som är så kul? Vad är det som är så kul? Vad är det kul, Elias? Vad är det kul? Vad är det ett skämt? Det var inte ett skämt, Elias. Fuck, den dog. Jävla kiddo. Och nej, och så kommer du bara, det sa jag ju. Ah, shit, lilla. Okej, okay, okay, jag stänger ner. Jag stänger, du måste säga det, så jag stänger ner. Ja, men legit nu, okej. Okay. Jag tror Sian kommer komma hem till dig strax så att han får se draken. Han såg min drake igår. Han kommer inte få komma hem till mig. Han kommer inte få komma hem till mig. Harabonappar. Kommer du köpa igen? Okej, nu måste du typ snart bli trött på den här skiten. Du köper ju varje dag. Legit. Nu har det varit typ 5 skoldagar i rad och har köpt bara det. Bra, du har redan blivit trött på. Nej, jag är inte trött på det. Kolnappar är ju goda. Nej, det är inte bra. Lakritsnapparna är absolut goda. Det är exakt lika långt vi når båda. Ingen av oss når riktigt. Men jag är så mycket stronger än you, så du orkar liksom inte ens. Det kanske var lite taskigt för Elias. Jag kommer våldta bilden i mitt hem. Vad säger du, jävla hund? Man våldtar bilden i mitt hem. Det blir så äckligt. Det blir så äckligt. Exakt. Tack för att du sa. De har ju baxat mina tutti frutti sour, så jag tänker att de bara tar göra det här. Då tar jag den här. De är ju bara... De är ju här. Nej, det där är Brinks. De är gruna de där som gör det. De är de godaste. De gruna. De här är de godaste. De här är serverade. Alla de här var ju på Lollapalooza. Och, det ja, var och de här var godast. Ja, de är godast. Men de gröna är inte godast. Eller är godast. De här är godast. Jo, men sour också bra. Det är coolt att alla de här fem var på Lollapalooza. Jag hade nej, de här fanns ju inte. Jo. Jag hade nöjd med bara den. Alltså, alla. Den fanns, alltså, det fick ingen. Det där var inte så jävla god. Nej, den där är jätteknäm. Nej. Fast den här, god, den här god, fanns, den god, fast alla tycker den här är bäst. Och den här blev typ borta när vi försökte ta. Det är jävla finnar jävla. Nej, det här är bästa. Det är finnar, det är jävla. Ja, det är finnar på alla. Ja, det är finnar som gör vidra. Ja, äckliga vidra. Äckliga CP-hora. Det är faktiskt goda grejer. Finnar gör ju fan typ det mesta svenska god. Krama en pålig. Det ska sluta oss jävla efter mig. Nej, men det är det. Jag behöver mycket. Nej, jag vill. Jag behöver mycket. Ja. Bra länge. Ja. Vill ni gå till Lollapalooza? Nej. Där var det bra. Jag sa inte så. Där var det bra. Så nu redeemar du den förra. Eftersom det där var så bra jobb. Jag vill inte gå med dig. Vill inte gå med, Elias. Men det spelar ingen roll. Vi ska gå utan dig. Men det spelar ingen roll. Nej, det springer ingen roll. Har du det spelar ingen roll. Nej, då vi springer till Lollapalooza utan dig nu. Så springer vi. Ska vi vänta där skit länge så vi är först på kanten. Så det här är så jävla. Det här är så jävla cancer. Varför är den grå? Varför är den grå? Men det är ju äckligt riktigt. Vem vill äta den? En sån här kostar 17,95. Nej, 18, 19. Den kostar 19,5. En sån där kostar 18,5. Och den är två, den är lite mer. Det är ju ganska konstigt. Ja, fast. Vad är skillnaden? Fast här. Nej, 33 centiliter. Burkarna är det. Fast om det är 17 mer centiliter kostar det 20 spänn mer. Det är ju ganska jävla konstigt. Den ser cool ut, så jag vill ha den. Och gott där. Samt gott där. Vilhelm, det där är ju... Tror du kommer... Det är ingen alkohol, det är julmöst. Ja, det var ju mest. Det var kul, det var coolt. Det där smakar ju bara vanlig Fanta. Man tror att det ska vara något coolt, men det var legit bara. Den var jätteäcklig, den smakar vanlig. Ja, den smakar bara vanlig. Ja, jag vet, det var inte gott. Det kunde ju godare med vanlig. Ja, det var den sämsta smaken jag hade. De delade ut det där på Gröna Halloween. Var du på Gröna Halloween? Ja. Ja, det var. Slottet var roligt när man gick i den här tunneln. Ah, ja. Testade du nya sekten, ja. Man behövde ju vänta i 100 minuter. Ja. Men när man gick i den här tunneln, det var så jävla kul. Jag stannade i tunneln så min mamma blev asad för det där jag inte kom längre.
Fast det var lite kläckigt. Ja, det var det mer kläckigt än vad jag trodde. Jag skulle såhär knyta mina skor. Såhär, grön Halloween, jag skulle såhär knyta mina skor. Och sen så tittade jag till höger och så var det typ en clown som bara typ bara sprang efter mig. Det är lite jobbigt. Då är det bara slå den här typen. Jag slog en clown. Jag fick själv. Alltså okay. Bara, jag kommer anmäla dig. Det tror jag inte på. jag började inte såhär. Ja, det kanske. Jag taskar till dem. Och den där jävla sekten, han går fram till mig och bara, håll käften. Sekten var ganska kläckig, fast det var inte den läskigaste. Jag tycker typ House of Nightmares är läskigast. House of Nightmares? Jo, det är den läskigaste. Men vi gick den 40 gånger. Eller jo, olustiga huset är läskigt. Halloween? Jaha. Ja, det är en massa clowner. Den är fan jätteobehaglig. 16, 15. Mycket gott. Jag kan inte den där. Hörni, testing. Bilden var sämst på testen. Ja, vadå? Vi gör det. Det här är Sians band albumcover. Jag tycker att Sian inte kommer med på någon albumcover. Det ska vara Sians band. Sian ska vara med på typ två låtar och han ska inte vara med i cover. Och så här på vår sida som går fram till när vi har alla män. Sian kommer inte. Sian kommer inte på mig. Ja, ah, okej. Okay. Nej, han kommer bara. Kommer ingen få se hur han ser ut? Nej, och på scenen kommer jag alltid ha en femma. I took you fucking Twix white. Ja. Ja. Förlåt, jag vill inte. Förlåt, jag vill inte. Jag ska ta med den här överallt. Jag ska gå med den här jävla julmuten hela dagen. Jag ska gå med den oöppet. Vad är det? Det är ju kul. Bara gå med den hela dagen. Kan du göra det? Jag vill ju bara smör. Hur man lägger en dator på rugglappan, stann. Jag vet inte hur jag ska öppna den, för det tänkte inte jag på. Jag kan. Alltså jag vet hur man öppnar. Ja. Det är bara att slå den mot en kant, men nej. Nej, stäng in i marken. Du stickar i marken. Okej, men nu drar vi. Så rädda. Ja. Vad går du och säger till du fucking fryser till? Ja. Verkligen. Fast det jag så säger lite för olika personer, för de har ju liksom växt upp med dem. Jag är lagom rädd, men du kan ju inte. Du blir rädd när du ser dem. Du skakar liksom. Vet du vad jag blir när jag ser dem? Du pissar och äcklad. Kommer. Äcklad, jag araber är lite äcklad. Oh my god. Har du en nyckel? Nej, det har jag inte. Fitta. Har ni nyckel? Du har nyckel, det vet jag. Du har också nyckel. Fuck! Glömde min fucking nyckel hos min morsa. Du har nyckel. Nej. Och jag har, det är ju pappa vecka, det är det som är dumt. Jo, jag har nyckel. Jag sticker nyckel. Ja, men det är... Ja, jag vet. Men nej, men vad fan, det här är ju lättare. Du får öppna här, för jag kommer inte ihåg mig här. Varför köpte du den här till? Bara det var cool. Ja, det var bara cool. Det ser lite mer ut som öl, vad det är farsa. Du står och filmar. Ja. Nej, sluta. För att jag gör det. Det är lite så här edgy. Det är inte jättegrej. Vänta. Testa du. Jag får filma vad jag vill. För fan. Jo. Nej, Aron Fals är bra. Aron Fals är riktigt. Kolla, jag har bara såhär konstiga grejer egentligen. Nicole Aniston är nice. Korea, okej. Okay. Alltså, jag har kollat på hälften av dem här. Jag har aldrig kollat på dem. Kimmy Granger är fine, men inte riktigt alltså. Nej, efterbliv. Jag kollar om den nu 14 timmar sedan i alla fall. Oj. Nej, du får visa bara. Jag märker ju inte dig. Kolla, hon är lite nice alltså. Ja, visst, ganska nice. Titta på det där! Jag vill ju visa. Det där kommer inte till bandet. Okej, jag visar dig din parvideo som du har. Fast där såg man tjej. Där såg man. Ja, jag är. When I wake up early in the morning.
Förresten, tydligen, jag tror de hade bestämt det, för det var det min mamma sa. Fast tre sa att de inte ens hade bestämt det. Så nej, jag kommer inte byta klass här. Så jag blev skitorolig. Det här känns läskigt. Min arm är till bästa skrevet. Min då? Jag håller liksom aldrig flaskan. When I wake up early in the morning, I don't care. Ganska glad att Sian inte kom idag. Ganska glad att Sian inte kom idag. TikTok-video. Jävlar, vad går det då? Okej, får jag smaka lite? Nej. Jo. Det är öl. Ja, det är coolt, jag dricker öl! Ja, jag dricker öl till. Ja, var det därför du tog bort det? För det ser ut som det. Det smakar inte så djupmust. Det var inte så bra. Jag tycker apotekaren som är glömt. Det är det. Va? Ja, jag vet. Jag skulle kommentera något, men jag kunde inte. I don't care. I don't know. When I wake up early in the morning. Ja, just det här, ja. Vänta. Vilken var det? Var den här? Jaha. Du är ju dess mindre ordning. Det är ju fanns en. No, no, no. Jag gillar ändå att Age of Consent här är 15. För att det brukar ju vara högre i de flesta länderna. Vi har ändå ganska tidig Age of Consent. Ja, i USA är det 18. Det är ganska kallt. 18 är ju inte dålig, det är ju alldeles för sent. Ja, men det är något land var det 12. Ja, just det, i Filippinerna, ja, då var det 12. Man har, då de flesta, kan det 40-åringar med 12 år. De flesta har ju fan inte ens nått puberteten i 12 år, så det är ganska jävla konstigt. Ja, det är lite omedelbart. And I wake up in the morning and I drink my star. Den om ni vill höra. Grabbar, vill ni höra? Ja, ja. Vill ni höra en låt, grabbar? Tycker du där? Det var den där vi gör. Ja, det här, vi har gjort mycket mer på den. Det här har du hört, men det kommer mer instrument sen. Snart kommer ett piano. Men fan, jävla. Jag som var med och spelade ett piano. Ja, men det var inte den här låten. Här. Noll. Sid, lyssna på det här. Det är inte Söffe. Vad är det där då? Jag märker det, ja. Jag fick inte upp den här vägen när jag var kampen. Leo! Leo, okej. Sorry alltså. Sorry, Leo. Men jag tror du kanske blev lite prankad. Jag filmar dig.